Kommunförbundet Västernorrland är en fristående intresseorganisation som ägs av länets 7 kommuner. Tillsammans med kommunerna arbetar vi för att alla som bor i Västernorrland ska ha goda och likvärdiga förutsättningar för ett bra liv. Vi stödjer kommunernas arbete inom digitalisering, EU-frågor, socialtjänst, kultur och fritid samt utbildning och arbetsliv. Vi driver dessutom flera projekt inom energiområdet. En stor del av vår verksamhet består i att samordna ett 40-tal olika nätverk. Vi ska titta lite närmare på 3 exempel från vår verksamhet. Vård- och omsorgscollege fokuserar på att stärka länets kompetensförsörjning med kvalitetssäkrade vård- och omsorgsutbildningar. Genom att stärka handledarskapet och kommunikationen på arbetsplatserna erbjuds elever och anställda utbildningar med hög kvalitet och ett attraktivt arbetsliv. Som handledare får jag lära mig hur jag ser mina kollegor, hur jag lyfter fram deras kunskaper, hur jag handleder dem. Vi fungerar som ambassadörer för vårdyrket. Ja, vi vill ju visa hur fantastiskt roligt det är att jobba inom vården. Sedan 1990-talet har placeringar av barn i familjehem ökat. Samtidigt är det svårt för kommunerna att rekrytera och behålla familjehem. För att komma till rätta med det har 5 kommuner i länet gått ihop och skapat GFO, gemensam familjehemsorganisation, som fokuserar på rekrytering, utbildning och handledning av familjehem. Målet för oss är att fler ska vilja bli familjehem och att vi ska få en högre kvalitet i familjehemsvården. Det vi vill åstadkomma är trygga, stabila, välfungerande familjehem, framförallt för de placerade barnen, men också för att hela familjen ska må bra. Den digitala utvecklingen har stor betydelse för hela samhällsutvecklingen. Vi på Kommunförbundet Västernorrland arbetar för en effektiv och länsgemensam utveckling inom området. Ett exempel är projektet E-samverkan som tagit fram över 200 nya digitala tjänster. Genom att samarbeta i vår region har vi lyckats öka kvaliteten i våra tjänster. Vi har gjort dem mer effektiva, vi har gjort dem mer lättillgängliga. På det här viset har vi också lyckats minska administrationen samtidigt som kommuninvånarna får en mycket, mycket bättre service.